Oskar Uddenäs, fyllde 20 förra veckan, grattis. Tack, tack. Det är en tuff match nu. Och ni hade också en tuff match senast, borta mot Sirius. Beskriv känslan så i efterhand från den matchen. Efter att det var ju, att vi gör mål så där i slutet, det är ju fantastiskt. Och jag tänker väl att med sådana matcher vi också behöver vinna för att kunna vara där i slutet av säsongen. Det var dessutom den tredje raka nollan här. Och vi har kommit in i den här streaken från att ha släppt in mål i varje omgång dessförinnan. Vad har varit segerreceptet för de matcherna och framförallt, varför har ni hållit nollan? Nej, men vi har väl, alltså det är väl inget så egentligen. Det är väl bara att vi kanske har jobbat på det lite mer och det börjar klaffa mer. Och vi gör väl allt för att vinna och behövs en nolla så får vi väl hålla en nolla. Så nej, men det är kul. Och på lördag möter ni Värnamo här, där du själv spelade i fjol i Superettan. Vad kan vi vänta oss för typ av match? Det beror helt på hur Värnamo spelar väl lite på olika sätt, men en matchbild som BK Häcken, att vi försöker ha bollen och förspelet och försöker skapa mycket chanser och göra mycket mål. Sen har de väl rätt. De kan vara lite farliga i omställningar och sånt här, så där får vi också vara på hugget. Det är ju ni är ju dessutom ett av få lag som har besegrat Värnamo borta. Vilka var nycklarna i den matchen och vilka nycklar kan ni bära med er nu för den matchen på hemmaplan? Nycklarna i den matchen var väl lite att duellspelet på Finnvedsvallen och att vi vann mycket dueller och försöker komma ihåg lite andra halvlek så fick vi till vårt spel mer. Första halvlek var lite svajig om jag minns rätt. Men nycklarna nu imorgon är väl att vi ska bara ut och köra och sätta fart på bollen och hota bakom, hota med skott och allt det här. Det har ju varit mycket snack om Jeremejeff och Antonsson, som båda ligger etta och tvåa i skytteligan just nu. Men faktum är att du är två mål från att vara på tredje platsen själv. Hur kommer det sig att du har blivit så farlig framför mål? Det var väl någonting som vi snackade om i början när jag kom till Häcken. Att om jag utvecklar det där så kommer jag göra mål. Att man är aktiv i boxen och jag känner väl att jag fortsätter utveckla det. Att försöka komma till bra lägen och när lägena kommer att man sätter dit dem. Så det är väl det. Gott. Tack så mycket Oskar Uddenäs och stort lycka till. Tack.